Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra där ute där för att det är det helt enkelt. Ja, i dagens video ska jag säga grattis till de som har namnsdag helt enkelt. Och jag stod bara och kollade precis och det är 3 stycken som har namnsdag helt faktiskt. Det är lite ovanligt, jag tror jag alla har hänt att någon 3 stycken har namnsdag faktiskt aldrig. Men, idag är det faktiskt lördagen den 6 januari 2024 och det är vecka 1. Och själv bör man jobba om 10 dagar. Så att jag hoppas man dagen går väldigt sakta så man kan få njuta av semestern. Helt hållet fortfarande helt enkelt. Så ungefär lite mer än 1,5 vecka semester kvar. Ja. Så att, ja. Låt oss gå sakta. Men det första som man namnsdag är som heter Baltzar. Grattis Baltzar blir namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Och känner du till Baltzar så får ni jättegärna höra helt enkelt en personlig dag helt enkelt. Andra personer som har namnsdag är heter Kasper. Grattis Kasper på din namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Och känner mig till Kasper så får ni jättegärna höga vägen hälsa till den personen då helt enkelt också. Den tredje som har namnsdag är heter Melko. Grattis Melko på din namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Och känner mig till Melko så får ni jättegärna höga vägen en hälsa till den personen då helt enkelt. Så. Jag hoppas att Balsa, Kasper och Melko blir glada för era namnsdagshälsningar från mig helt enkelt. Och kanske någon som heter så här, så ni, om ni är någon som prenumererar på min YouTube-kanal som heter så. Så hoppas jag att ni gillar det hälsningar helt enkelt och att den får en fantastisk namnsdag. Så hörs och ses för nästa video helt enkelt. Jag har lite svårt med talet där, men hörs. Hej då.